vad är det största tal som det finns ett namn på? Och det största tal som det finns ett riktigt namn på, det är en Google. Och det är ett tal som har en etta och 100 nollor efter varandra. Så om jag skulle skriva upp det på tavlan så skulle det alltså vara en etta. Och sen skulle det vara 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Börjar få kramp i armen. 58, 98, 99 och 100 nollor. Ganska många nollor. Och det här är ett så ofantligt stort tal så att man knappt oss kan förstå hur stort det är. Till exempel, om man skulle ta så här många atomer så skulle det räcka till en triljon universum. En triljon parallella universum. Så att det är ett sånt stort tal så att ingenstans i naturvetenskapen har man nog användning för ett sånt stort tal. Men i matematiken kan man ibland använda för ett tal som är så här stort eller ännu större än så. Det finns ju större tal än så. Vi kan ju till exempel byta ut den sista nollan mot en etta eller mot en tvåa. Alltid när man tar ett tal så kan man ju addera ett till det så man kan få ett ännu större tal. Så det finns liksom ingen övre gräns hur stort ett tal kan vara, utan det kan vara hur stort som helst. Frågan som ställdes var hur många barn föds det varje sekund. Och för att räkna ut det så kan man ju först titta på hur många barn föds det varje år. Och om man tittar på statistiken så föds det 130 miljoner barn per år. Och om man då vill ha reda på hur många som föds varje dag så får man dela det här med 365. Om vi förutsätter att det inte är ett skottår. Det spelar inte så stor roll. Och då kommer man fram till att det är ungefär 360 000 barn som föds varje dag. Och nu är vi nere på en dag. Och för att då, nästa steg är att räkna ut hur många som föds varje timme. Och då får vi dividera det med antalet timmar. Det vill säga 24 på ett dygn. Och då kommer vi fram till att det är ungefär 15 000 barn som föds varje timme. Och på en timme går det ju 60 minuter. Och om vi delar 15 000 med 60 så får vi hur många som föds varje minut. Och om man gör det så får man att det blir ungefär 250 barn per minut. Och till slut, för att få varje sekund, så får vi dela det här med 60 och då kommer man att få lite mer än 4. Så att det blir ungefär 4 barn per sekund. Så medan jag stod här och gjorde den här uträkningen så har det väl fötts ungefär en 300 barn eller något i den stilen. Och det är ju så idag i världen att det föds många mer barn än personer dör varje sekund, ja varje dag. Och det betyder ju att befolkningen på jorden växer väldigt snabbt. Däremot är det så att varje kvinna idag jämfört med 50 år sedan får mycket färre barn. Så att om ett antal år så kommer den här ökningen att avta. Men det kommer att dröja ganska länge. För att det är också så att människor idag lever mycket längre än vad de gjorde för till exempel 50 år sedan. Och det gör att jordens befolkning kommer att fortsätta växa i många år framöver. Frågorna som ställdes var hur uppfann man matematiken eller vem kom på matematiken? Och ja, det första man kan fråga sig är ju, är matematiken någonting människorna har upptäckt eller är det någonting vi har uppfunnit? Och en del anser att vi har uppfunnit det medan andra, som till exempel den stora grekiska filosofen Platon, sa att matematiken är inte någonting som vi uppfinner utan det finns där och det är något som vi har upptäckt. De äldsta spåren av matematik som vi har idag är ungefär 4000 år gamla. De är från Babylonien som låg där Irak ligger idag. Och där använde man matematik för att till exempel räkna ut hur stora åkrarna var för att man skulle veta hur mycket bönderna skulle betala i skatt. Så att det finns lertavlor bevarade från den tiden med ganska avancerade uträkningar av arior.
Men den moderna matematiken, den startade senare, ungefär för lite drygt 2000 år sedan i Grekland, där det fanns en rik kultur som började studera matematik. Både för praktiska ändamål men också för matematikens egen skull. Så man byggde upp en teori som gäller än idag. Så att de arbeten som man skrev för 2000 år sedan i Grekland kan man fortfarande läsa. Och de är fortfarande giltiga. Till exempel skrev den store matematikern i Grekland Euklides ett arbete på många hundra sidor som användes som lärobok i matematik ända in, långt in på 1900-talet. Så den matematik man skapade i Grekland för över 2000 år sedan är fortfarande giltig och användbar idag och ligger till grund för det sätt som vi jobbar med matematik idag i världen.